Ringde jag honom, du fan, jag kommer till jul. Han bara, vet du, jag har satsat på musiken och Drake signar mig. Jag bara, fan vad fett liksom. Han bara, okej. Han bara, jag har bytt namn också, jag heter The Weeknd nu. Nej! Och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag i köket med Manuel Concha. Välkommen Manuel. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Samma. Vi ska göra färskfyllda burritos. Okej. Okay. Nice, ja, eller? Bra, fett. Vi kommer byta ut det mot magofärs, magoost. Och det här är en enkel rätt som man kan göra hemma till familjen. Som man kan göra liksom på en fredag, lördag kväll. Okej, okay. för jag är sämst på att laga mat. Är det? Alltså, jag kan inte ens bränna macka, så att jag vet inte, liksom, när du börjar snacka om mager och sånt, vad är mager? Alltså, du kommer klara det, du kommer fixa det, jag tror på dig. Och ni ska få hänga med oss när vi gör den här magiska rätten, nu kör vi, let's go! Vadå, lagar du aldrig mat där, va? Alltså, jag har börjat, för jag har barn nu. Så nu måste man laga mat. Men köttbullar funkar ju bra. Men då blir det köttbullar varje dag då. Men Manuel, du är också från Malmö. Yes. Är du född där? Jag är född och vuxen i Malmö. Lindängen. Ah, eller? Eller. Växte upp in the ghetto. Men mina föräldrar liksom ville alltid att jag skulle liksom bli mer sett som svensk. Så jag gick från lågstadiet till högstadiet, så gick jag 4 olika skolor. Så jag är van vid att säga, hej, jag heter Manuel. Så du växte upp liksom i Malmö? Jag växte upp i Malmö. Då fanns det ändå fritidsgårdar. Så jag började med att göra filmer. Och så fanns det kamera på den tiden? Ja, så det var sådana här VHS. Det var typ så här. Idag klagar folk på att telefonen är så här liksom. De bara, hur ska jag göra en film? Fan, jag hade... Nej, och... Hur gammal var du när du fick upp det här intresset och började liksom göra film? Då var jag runt 12. Var det någon i familjen som höll på med? Nej, alltså jag kollade på mycket film. Det gjorde jag. Men sen så gjorde jag en film med en kompis som idag jobbar med så tv-spel. Okay. Så gjorde vi en verklighetsbaserad historia om en tjej som blev våldtagen i en toalett i Malmö då, i skolan. Okej. Okay. Och sen så anmälde den läraren filmen till en filmfestival här i Stockholm. Okej. Okay. Och så gjorde vi en klassresa. Mm. Och jag var så, du vet. Alla var i Stockholm typ. Yeah, yeah. Det var nice, för det var en klassresa, du vet, vi och alla så på en fritidsgård här i Stockholm. Fan vad skoj. Och så vann jag bästa film och bästa informationsfilm. Hur gammal var du då? 16. Så okej. Okay. Jag tänkte det, det var min första grej. Och då var det en annan kille i publiken. Så här, han hade gjort då typ 3 filmer. Mm. Och han vann alla andra priserna. Bästa film, bästa skådis, bästa det. Och filmerna var feta. Ja. Okej. Okay. Så vi går upp på scenen och tar emot våra priser, så det är bara jag och han. Och det är Josef Fares. Ah. Så han blev som en förebild för mig redan då. Och så, shit, och han var typ 3 år äldre än mig. Okej. Okay. Så det var liksom så här. Men jag kommer ihåg att det är egentligen där jag definierat. För jag kommer ihåg att jag ringde hem, då var jag inte mobiltelefon. Så jag stod i en så här kö och ringde hem. Och så sa jag till mamma, fan jag är bra på något. Alltså, för då kände jag, fan jag kanske kan det här med film. Mm. Och sen dess har jag bara faktiskt gjort film. Fan vad sjukt ändå. Så där och då kände du typ när du var 16 ungefär att okej, jag kanske ska satsa på det här. Ja. Yeah. För innan dess var det liksom så här, du spelade lite fotboll, har du ju berättat. Jag gjorde allt möjligt och liksom, mina polare, de gjorde musik. Det var Advance Patrol på den tiden, jag vet inte om du kände igen dem. Ja. AP, såklart. Ja, jag gjorde alla deras videos. Gonza, Rattoskånska. Yes, ja. Gjorde du dem? Ja. Yeah. Ah, fan jag och Gonza, vi är uppvuxna med varandra. Ja, de är ju från Lindängen. Ja, exakt. Ah, så hela sättet, ja, nu fattar jag liksom. Gjorde vi där. Så jag tänkte att jag kunde bli rappare och sånt där, men... Yeah. Det är ändå en jävligt tacksam ålder att komma på liksom vad man vill syssla med vid 16. Yeah. Men var det någon gång liksom under karriären senare eller efter det steget som du kände att fan syssla med det här? Det känner jag än idag. Så det försvinner aldrig. Fan, jag har för fan. Innan den här filmen så känner jag, fan ska jag bli... Jag går in på, ofta går in på arbetsförmedlingen och så säger så, vilka jobb finns det? Mm. Så här. Men jag tror att jag hade blivit grym mäklare. Vad tror jag tänkte precis säga, vad mäklare. Tror du hade jobbat alltså, med? Jag, läkare hade jag klarat av, men det är ju mer för att så här, titel, doktor Concha.
Fett. Men vet vad som slår mig med dig? Varför jag tror du inte hade blivit en varför? Supermäklare? Varför då? För du känns otroligt ärlig och genuin. Ja. Hade jag kommit in och du skulle mäkla lägenhet, du hade sagt helt ärligt, alltså, den är så där. Ja. Alltså. Medan en bra mäklare hade sagt, den är skitbra, vad är det närmsta affären? Det kan vara, det är affären? Faktiskt sant. Det är faktiskt sant. Jag får en känsla. Det är faktiskt sant, för jag tror inte att jag... Hade pallat blåsa folk. Exakt. För att jag sa inte att mäklare blåsa folk, men vissa gör. Nej, så här. Men bara, jag vet inte. Men på ett sätt kanske det hade varit den nya grejen jag stött ut. Folk hade varit så, han är ändå ärlig. Faktiskt. Här i har vi kvarg, tomatpuré, vi har vitlök och vi har buljong. Det här ska vi blanda ihop och det här ska bli en slät krämig sås som vi senare kommer bre på våra burritos. Här i har jag slängt in magofärs, gullök, majs. Och kryddat med tacokrydda. Sen bara för att få upp, gillar du när det är lite starkt? Lite starkt. Har du sriracha då? Nej, jag har cayennepeppar. Och det ska in här. Och sen när det här är färdigt, då kommer vi slänga det på brödet. Och sen toppa med vår sås. Kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. När var det liksom du fick ditt första stora som du kände genombrott, som där du blev med... Jag har fortfarande inte fått det. Fan vad, det är deppigt. Nej, men jag har gjort massa musikvideos, reklamfilmer. För någonstans i det hela så blev det en trygghet. Ja. I vad jag visste vad jag kunde göra. Och sen så gjorde jag ju en amerikansk musikvideo. Alltså en musikvideo till en amerikansk artist som heter Trey Songz. Mm. Jag kommer ihåg det. Är det sant? But, jo, för Trey Songz var just då, där och då. Han är fortfarande skitstor, men just där och då var han ju riktigt hypad. Ja, nej, det sjuka var... Det var Trey Songz, det var Neo, det var... Exakt. Hela den och sen ligan. Och Drake var inte så stor. Nej. Och han hade gjort en låt med Drake, så jag kom i kontakt med Drake. Och sen så pitchade jag. Och sen så, den videon vi gjorde, jag gjorde den som en kortfilm. För det var det som var lite min grej. Jag gjorde den som kortfilm för jag ville berätta en historia. Jag ville göra film egentligen. Och sen så la de ut den på sån här World Star Hip Hop sida. Ja, okej. Okay. Och då bara tickade det så här. Och den hade typ så 4 miljoner views. Så då började jag säga, shit, 4 miljoner har sett någonting jag har suttit i mina kalsonger hemma och klippt. Det är helt sjukt. Och sen så var det en kille som kontaktade mig, by the way, som skrev, du, jag är från Kanada, jag har gjort en låt, skulle du kunna visa den för Trey? Så gav jag den till Trey, den var jävligt fett, jag har kvar den. Och han bara, nej, det är okej. Och det var mer för att killen hade skrivit på låten, du vet, en alltså såhär, demo Chris Brown. Så okay. Det blev lite sådär. Det låter var fett, som fan. Och då säger den här killen, du, vad fan, jag älskar din video. Vill du, ska vi göra en kortfilm? Jag bara, fett, vi gör en kortfilmen. Skulle jag åka till Kanada och spela in den här kortfilmen? Alltså bara 6 sidor. Och sen så fick jag en tv-serie i Sverige. Så sa jag till honom, jag kommer. Jag ska bara göra den här tv-serien. Och i den röran så träffade jag min fru. Mm. Det blev vad det blev. Yeah. Och han bara ringde honom. Du fan, jag kommer till jul. Han bara, vet du, jag har satsat på musiken och Drake signar mig. Jag bara, fan vad fett liksom. Han bara, okej. Okay. Han bara, jag har bytt namn också. Jag heter The Weeknd nu. Nej! jag bara, men vad fan, du har stavat fel. Det står The Weeknd. What the fuck? Yeah. Han bara, ja men det ska vara så. Han bara, okej, okay, cool. Nej, vad sjukt. Så Able Test Fire. Jag har kvar numret på min mobil. Fan vad roligt. En dag bara. Men det gjorde att jag byggde mycket med musikvideo. Musikvideo var för mig. Än idag gör jag videos. Yeah. Alltså jag gjorde nu senast till Sherry. Ja. Sådär. Men när du växte upp, när du började liksom, har du någon favoritfilm? Känner du typ såhär, den här regissören har inspirerat mig? Alltså jag, har du sett en fransk film som heter Medan jag faller? Medan vi faller? Vet du vad? Jag vill se den. Det är den, nej, det är med han, vad heter han? Han som är så jävla atletisk, vad fan heter han? Är inte det svart och vit? Jo, det är svart och vit. Ja. Smile. Just, vad är det han säger? Den kom ut 1995. Jag hade den på VHS.
Jag gick runt som en bibel till folk och sa här, du måste se den. Nej, jag ska se den. Har ni sett den? Skriv, kommentera den för om ni har sett den här filmen. Eller vilken er favoritfilm är. Så att... Ja, men den är fair. Men jag har inte så specifikt. Jag har många favoriter. Mm. Men den är en av topp 10, om man säger så. Vad tycker du om Quentin Tarantinos filmer? Alltså, jag gillade Pulp Fiction. Känslan i Jackie Brown. Men sen, jag är inte så mycket splash. Jag gillar sånt som alltså, inte så mycket splashet, men vad jag gillar är den här i en stor historia berätta små historier. Det och jag gillar att han, du vet, i många andra filmer får man aldrig en möjlighet att höra en dialog mellan två av karaktärerna som inte har med filmen att göra. Nej, jag vet. Någonting som har med kulturen att göra. Det är fett. Som om du vet, som om säger att det här nu var en film och jag du bara pratar om tacos. Alltså jag gillar ändå det här på mina tacos och du Taco bara Royale. För ingen stans, du vet. Jag gillar den biten, du vet. Det är lite skönt. Gillar jag också. Det är samma sak med den Once Upon in Hollywood. Den gillar jag. Den gillar jag jättemycket. Ja, den var nice. Men okej, nu lägger han upp här. Okej, nu slänger jag upp det här. Bam. Och sen ska vi göra det här till en rulle. Och den rullen ska i den här formen. Det här kommer bli bra. Det här kommer bli bra. Jag kan säga som Smile brukar säga, det här kommer bli dunder. Det här kommer bli det. Jag säger det för ofta, va? Men det är bra. Det är liksom trademark. Det här kommer bli dunder, let's go. Let's go. Det finns några sådana. Gango säger boom. Är det så? Ja, alltid. Men alla säger boom. Ja, det är sant. Okej, dunder, lägger vi den så. Det jag gillar... För Malmö, jag tror jag känner igen mig i dig. Alltså, av det jag har sett. Dels är det så att Smiley med i Swedish som vi har premiär snart. Jag vill egentligen ge henne större roll, men jag hittar inget så stort. Mm. Men det är fett. Men jag är ändå tacksam för att alla som kollar på det här, som har följt mig länge. Första gången jag dök upp och skådespelare, det var i en serie som heter Lingonligan. Just det. Som du faktiskt gav mig möjligheten att vara med i. För att annars hade jag ju inte varit med i den serien om inte jag tjatade och sa såhär, du bara, finns det någon roll? Jag satt på det mötet, vi hade castingmöte och så beskrev de karaktären och jag bara, jag vet en kille som kommer att göra det där. Yeah. Han ser bra ut. Jag tror inte han är bra på fotboll. Är du bra på fotboll? jag var bäst av alla dem. Nej, men alltså, Henrik Larsson var den enda som var bättre än mig på plan. Det handlar ju om ett division 6-lag som ska vara dåliga. Men jag kommer ihåg att du sa så här, du bara, gå dit, gör auditionen och se hur det går. Och just, då var jag ju nere i Malmö. Och jag hade lånat en väns bil. Och han körde värsta Porschen, så här cabbe, splitter ny. Och så kommer jag och rullar upp i den med värsta suten och hoppar ut. Och hon, castingdirektören, bara så. Tja, du vet såhär, det är jag som är Smiley. Hon bara okej. Så fick jag göra den här auditionen. Och det var första gången jag gjorde en audition. Ja, det var så. Det var första gången. Det var såhär, men låtsas att det är ett fotbollslag framför dig. Och jag är i ett rum, det är ingenting i rummet. Och det står en snubbe och håller en kamera i mitt ansikte. Och hon bara, låtsas att det är ett fotbollslag som springer och gör mål. Och jag bara, okej. Och så springer jag bara, yes, du vet så, yes. Låtsas att ditt lag förlorar. Jag bara, fan jävla skit, du vet så här. Och sen fick jag den här rollen. Det är så, för grejen var så, jag var ju i en annan del av byggnaden. Så kom hon tillbaka och hon sa, jag bara, hur gick det förresten? Du vet så här, för det är alltid så, man rekommenderar en kompis, så här, eller bekant och allt. Man vill inte liksom, du vet. Hon bara, jag älskar honom. Han är charmig, han är allting. Jag bara, perfekt. Och sen så gjorde jag en mindre roll i Swedish som förra året spelade in den. Ja, exakt, för ett år sedan. Och nu på fredag är det premiär för den. Och jag har ju sett den. Och jag måste säga att jag blev... Alltså jag blev positivt överraskad. Jag visste att det skulle vara en bra film, inte för att låta så. Nej, jag fattar. Men jag visste inte att den skulle vara så bra. Exakt. Jag visste inte att den skulle vara så... Att det skulle hända så mycket. Du vet, det är en sån film där du kan inte kolla bort en minut. Du kan inte springa på toa. Nej. För då missar du någonting. Nej, exakt. Du måste sitta där. Tempo. Det är tempo och jag gillar det. För att jag känner ibland i svensk film, och nu vill jag inte så här. Det finns skitbra svenska filmer, men många av dem, det är inte så mycket tempo. Det är långdraget.
lite uttråkande. Det här var lite mer typ så amerikanskt. Ja, men jag ville göra en lite så snatch. Exakt. Du vet, och det, jag älskar snatch. Ja, snabbt, så det samma var ju... klipp. Jag ville ta in det där och bara såhär, fuck det här nu. Nu berättar vi som Sverige är. Och ja. Det är för folk som inte vet, det handlar om en kille som hittar 90 miljoner svenska kronor. Mm. Och ena polaren sticker till Thailand och köper sådana här. Som jag hade gjort typ. Och den andra sticker till Vegas och råkar sätta allt in på rouletten och tredubbla sina pengar. Så fuck it. Men inte Mahmoud. Mahmoud är född och vuxen i Sollentuna. Och denna vill bli sett som svensk. Så han köper sig en Volvo Villa Vove och lever livet. Tills den dagen då Sverige vill byta ut 500 sedlarna. Så för att tvätta med 30 miljoner. På 2 veckor. Exakt, exakt. Snabb pitchen. Förutom att det är en rolig och bra story så är det också så relaterbart. Ja. Både för mig som inte är född i Sverige som liksom kom hit när jag var liten och du vet så skulle komma in i ett nytt system. Du vet som så här en kille med invandrarbakgrund och som man känner igen sig i många olika scenarion. Men jag tror också för många som är kanske uppvuxna hela livet på Östermalm. Exakt. Så känner igen. Så nej, princip, det är det. Den har ju alla karaktärer liksom. Så det är jävligt spännande. Men nej, jag tänkte på dig till den rollen som Smile gör. Och jag tycker att det är, dels så tycker jag att det är en av de snyggaste, rent filmiskt, tycker jag. Mm. Inte för så, för att du är med. Alltså jag tycker ju inte. Är det så? Ja, för den har inte sett att vi färlar den också lite så. Det är lite Wolf of Wall Street i det hela. Exakt. Och känslan. Det är en av mina favoritfilmer. Yeah. Så när du sa till mig, det var, men den här rollen, det är liksom Wolf of Wall Street. Tänk typ yeah. DiCaprio när han står och peppar säljarna. Yeah. Jag måste bara berätta. Så jag kommer till det här kontoret i Stockholm. Och det jobbar bokstavligen 100 riktiga säljare. Stora 200. Säljare och sånt. 200 säljare. Jag bara shit, du vet, jag ska stå framför alla dem och skrika och gapa och ha mig. För att komma in i mode så var jag på ett säljmöte, yeah. En kick-off. Exactly. Och då var det en av teamleadersen som stod där och det här var ju på riktigt liksom. Ah, ja. Kom igen, nu taggar vi till. Här har typ Jesper har sålt så här mycket den här månaden. Varför har inte ni och det? Och det var det jag gillade med dig där. Mm. Faktiskt, det måste jag ge dig. Att du, jag kommer ihåg att vi gick ut från det för vi skulle spela in kanske en halvtimme senare. Ja. Och du bara tittade och du bara, vet du vad han sa som var fett? Han sa det här, så skrev du upp det. Och du fick, jag såg, det var lätt för dig där du med, typ. Men ja. du bara såg, jag ska copy and paste den killen. Ja. Och så gjorde du det fast på din eget sätt. Exakt, mitt eget sätt. Jävligt bra. Vad vi har gjort är att jag har rullat ihop dem till 2 burritos. Sen har vi tagit vår sås, toppat den här burritosen med det. Och vad jag kommer göra nu det är att slänga på lite magerost på toppen här. Innan vi slänger in det i ugnen i ungefär 20 minuter. Ja, det här blir bra. Alltså, jag är så hungrig. Boom! Då har vi våra färskfyllda burritos. Nu ska vi se hur den här burriton blir här. Den är varm. Men den kommer vara otroligt, otroligt god. Boom! Så här gör man en färskfylld burrito. Som är helt krämig med massa ost. Den är mega god. Kolla nu på den här. Vad ska vi se? Mm! Bra. Vilket tryck på köttfärsen. Var det det? Men bra. Lite spicy. Men bra. Var det för starkt för dig? Nej, jag gillar det. Jag måste vänta. Alla är spicy. It's okay. It's okay. Man gör en massa... Nej, jag gillar det. Det är bara för matspel. Det var precis som du hade gått typ en... Du vet, en boxningsmatch. Nej, jag gillar det. Det är jättebra. Fan vad nice. Vill ni inte ha det spicy kan ni skippa cayennepepparn. Jag har slängt in cayennepeppar för jag älskar när det är lite spicy. Nej, men det ger en extra sötma. Ja, det ger en liten punch. Oh, yeah. Eller om man har liksom, man kan ha chili också, färsk chili. Nu kör jag vanlig cayennepeppar. Men nice. Skitbra. Kul. Tack för att jag fick komma. Så lite så. Och för alla som kikar på det här, jag kommer länka till Viaplay här nedanför. Så ni enkelt kan gå in på hemsidan, registrera er och så kan ni på fredag när det är premiär 1 oktober va? 1 oktober Viaplay. Viaplay, kolla på Swedish som har premiär över hela landet då. Över för hela Skandinavien liksom. Hela världen min vän. Hela världen. Alltså typ, de har ju, ja. De har hela världen. Yeah. Viaplay. Ja, för det. Tack så mycket för att ni hängde med oss. Till nästa gång, ta hand om varandra. Ha det bäst. Ciao!